Herr talman, jag har en present till statsministerns medarbetare. Jag har bakat. Eller nej, vi har bakat. Den här tårtan symboliserar det arbete som görs i Sverige. Lärarnas gärning, sjuksköterskornas vård, företagens idéer och industriernas export. Ja, det vi här i kammaren brukar kalla för reformutrymmet. Det utrymme vi har för satsningar i budgeten. Och Alliansen har nu valt hur de vill spendera våra pengar. De lägger 1% på klimatet, 2% på skolan och 62% på sänkta skatter. Samtidigt så lämnar varje år 12 000 barn skolan utan att ha med sig det man behöver för att gå vidare till gymnasiet. Vi håller på att missa de klimatmål vi lovat EU med 150 år. Och det här är er prioritering. Jag hörde statsministern igår säga att skattesänkningar är kanske ändå inte svaret på alla problem. Att nu borde vi sätta utbildningen först. Men 2% på skolan och 62% på skattesänkningar, är det att sätta utbildningen först? Jag skulle vilja fråga statsministern, den här prioriteringen, Alliansens prioritering, 1% på klimatet, 2% på skolan och 62% på skattesänkningar. Tror du att det är samma prioritering som sjuksköterskor, lärare, företagare, industriarbetare vill att vi ska göra? Tror du att det är så de vill att vi ska använda deras pengar? Replik, statsministern. Herr talman, jag vill att Gustav Fridolin svarar på varför du vill dubblera restaurangmomsen för de som har gjort den tårtan och varför du vill öka kostnaderna. Vi vann vår andra valseger 2010. Sedan dess kan vi summera att vi har gjort lika mycket på satsningar på kostnadssidan som vi har gjort i skattelättnader. Väldigt mycket av detta har gått till välfärdens verksamheter. Både i form av att fler arbetade timmar leder till att kommunerna har god ordning i sin ekonomi, men också att vi har skjutit till skolan, redogjorde för detta i mitt anförande. Så tycker jag vi ska ta ansvar för Sverige. Jag är beredd att göra mer investeringar i skolan därför att jag tror att det behövs. 4 000 förstelärare introducerade vi denna höst. När vi kom tillbaka till den svenska skolan. Förstelärare får 5 000 kronor mer i månaden. Regeringen bygger ut detta till 15 000 lärare med förstelärartjänster redan till nästa höst. Mer undervisningstid, tydlig kunskapslinje i skolan. De investeringar vi är beredda att fullfölja. Men Gustav Fridolin ska gå in i en regering som har en helt annan inriktning. Konflikten i svensk politik handlar om hur mycket de vill höja skatterna för att bygga ut bidragssystemen. Och sen blir det ju naturligtvis frågan till Gustav Fridolin. Hur mycket av era skatt ska ni få med? Jag ska återkomma till det. Den höjda bensinskatten, kilometerskatten, höjd skatt på allt som rör sig. Ja, ingen gångskatt kanske, men i övrigt så. Det är inte sättet att möta Sveriges framtid. Låt mig också säga det. Vi möter våra klimatmål. Vi har förmodligen världens tuffaste klimatmål. En 40% i reduktion jämfört med basåret i Kyoto 1990. Våra prognoser visar att vi klarar det. Det tycker jag vi ska göra. Vi ska ta vår del av ansvaret.